Det jag saknar nu eftersom vi har haft en kompis, alltså en utav mitt gäng som dog i första där. Jag skulle vilja ha en gravsten där. Jag får så här, det kommer loot i alla fall. Så här cannon fodder vibbar jag skulle vilja ha. Direkt när någon kompis dör så blir det ju liksom... Incredible. Så. Bara för jag hade två. Här tror jag att man kommer kunna fiska. Om jag ska vara helt ärlig. Det känns som en sån. Vart är parverna? Han springer så långsamt. Kan vi prata? Kan vi klappa dig nu? Det kan vi inte. Nej, då skiter vi det. Om du följer efter mig, då förtjänar du inga klappar. Kilo, några kilo röka. Han har bytt plats. Jag funderar på, är det de som har konversationsprickar ovanför sig som är typ värda att prata med? Som den här. Well then. Eller inte. All right. Det verkar inte spela någon roll. Men vänta här nu. Där var den. Så. Det är så här, nu börjar man springer här efter varje strid. Man plockar upp allting. Man ser till att försöka prata med alla. Gör allting noggrant. Sen efter en stund så är det bara, nu kör vi game on. Och så typ dör man. Kan vi träna nu igen? Var det inte tre fight efter varje strid? Yes! Får han börja träna? I am Louis, Royal Knight of Firinae. I am Chloe, Royal Knight of Firinae. Oh. Oh dear. This knight has met her match. Did I win? Yes. How satisfying. Och det är det. Conversation available. Det knepiga med det här är också, tänker jag då, är ska man fokusera levela upp en gubbe flera gånger om man säger så. Så att man får några som är lite mer OP. Eller ska man försöka hålla hela teamet brett om man säger så. Oh dear. This knight has met her match. Ja, jag maxar ju huvudkaraktären. Men huvudkaraktären är så pass stark redan nu. Precis som Vander. Så de känns inte som att man behöver bry sig så mycket om. Och ett är ju... Pillbox-skytten. Jag har alltid gillat pillbox-skyttar i de här spelen. I'll be your opponent. Oh, ja. I really thought I had you. Ja, för huvudkaraktären är ju support up. Sånt som man liksom alltid får som är oftast lite starkare, lite bättre, lite stabilare, som liksom man får så mycket gratis med den. May leafing, okej, okay, animals. Get grazing in the somniel. Kom ut här nu ska vi göra lite om
sit-ups och grejer det. Nej, vi ska inte göra sit-ups. Vi ska kolla in alla djur här förresten. Vart är min häst förresten? Eller häst? Vart är min katt? Ah, jag kan bara ha 5 ute. Ja, tråkigt. Då måste vi göra ett svårt prioriteringsval här sen. Force maneuver. Ah, det är lite roligt. Jag tittade ju på ett avsnitt av Seinfeld. Avsnittet där han håller på och med, vad heter hon? Domain någonting va? Strunt samma. Han är på någon dejt där när han ändå är förlovad med sin tjej. Och då pratar jag just om horse manure. Där manure, att det egentligen är något positivt. Någonting sånt där. Kan det bli strong enough support? Och men jag bara skakar på huvudet liksom. Det är typiskt så här George Divine hästbajs. Ja. Det var något positivt. Oh, hello clan. I was just tidying up a bit. Tomorrow's a busy day, so I thought I'd get it out of the way now. Let me take care of that. You should get some rest. That's all right. I can handle it. No, that won't do. I'm gonna have to insist. But... Please. You know, I waited a long time for you to wake up. And not just me. The stewards before me spent their whole lives waiting. Now, after 1,000 years, I get to serve you. It's like a miracle. So, please, let me do it. Honestly, truly, I would be honored to help. Very well. You've convinced me. I'll leave it to you. Thank you, Divine One. I should be thanking you for taking such great care of me. I'm very lucky to have you as a steward. You mean it? Oh, man, I'm so happy I can faint! Please don't. Now that I'm free from tidying up, I'm going to get some rest. Marissa Tomei är på dejt, ja. Så. Jag tror han säger någonting mer också här. Nu håller vi på att kolla här. Kanske var i... Nu måste vi kolla klart där först. Så, ja, fokus här igen på det som är viktigt, typ. Mm. Yes, strength training, support. Jaha, vi har support, just det. Ska vi prata på det här trudelutten också? I've hit my sen hinner vi med en fight today. Till där. Excellent work, Divine One. I brought a hot towel for your face. I think you will find it most refreshing. Yes. Thank you, Vander. That's very kind of you. I have also prepared a fresh change of clothes for you. When you change, deposit your dirty clothes into the basket, and I will wash them for you. I appreciate your generosity, Vander, but I'd prefer to take care of my own laundry. Certainly you have other tasks to keep you busy. My only obligation is to you, Divine One. Feel no hesitation in asking me for anything. But... It has been my duty to wait on you since long before you awakened. Were you to assume my duties for yourself, my position would cease to exist. So please, leave these trivialities to me, where they belong. Okay. And trouble yourself no further. Again, I appreciate your willingness to help me, but I do feel a bit bad about all this. There is nothing in all of Elios to feel bad about, Divine One. Now I must insist you change out of your damp clothes before you catch yourself a cold. Det här är massa nonsens, men
Men jag tror nog att man behöver, för support level ska höjas, som jag tror är väldigt användbart om jag säger så, längre fram. Nu ska vi strike trade. Ja, Seinfeld är ju en av de bästa komediserierna ever. What'll it be? Vi har inte gjort squats någon gång. Squats are about rhythm, follow the direction with L and R. Okay. Learning to tilt and rotate L in the right will be key to success. Aim to get fit. How hard do you want to go? Train alone, inga barfsk. Looking good. You got this. Så jävla bra jag är. Looking good. Perfect. Det är det här vi måste. Nu ska vi... Looking good. Okej, jag ska bara hinna. Okej, det här var ju... You got this. I got it. Det var hälften klart. Perfect. Det här var ju mycket lättare än det andra. Looking good. Vad gjorde vi då? Sit-upsen, det var jobbigt. Perfect. You got this. Perfect. You got this. Jag har inte tittat på något so utan läst av oss ännu, nej. Jag håller på att titta på Cyberpunk Edgerunner anime-serien när jag kan. Let's do this again sometime. Yes. Yes. Yes, we will. Never. Never. Boom, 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 boom. Travel. Du gillar den. Bra story. Ja, jag tittade ju på... Vad heter det? Sagan om ringen där. Ring of Power eller vad den serien heter. Som har så mycket problem om man säger så i övrigt med den serien. Men det är typ där det är. Jag tror vi har väl, vänta, inventory här. Nu ska vi se. Manage items. Use. Och sen kan vi store, vi kan ha 999 items, bra. Ja men det här var bra, det var bra, det var bra, det var bra. Alltid, alla verkar ha det de ska ha. Begin captor, captor. Kapter! Jag hade ju problem med karaktärerna, om jag säger så. Tyckte jag. Just a little farther north and we'll be at the shrine. The landscape's gotten rockier. We're near Brodia. It's all mountains up there. I'm seeing fewer villages as well. Makes this a good place to hide an emblem ring, I suppose. Yeah. The closer you are to the Brodian border, the colder and quieter it gets. Look, not a soul in sight. You're right. There's no one around. I think not. Except her. Oh. Take a little look around. Wait for it. Karaktärerna i Sagan om ringen, ser där, Ring of Power eller vad den hette. Jag tyckte det var konstigt egentligen att det fanns bara en alv som kunde slåss. Och den liksom karaktärsarken som var mest intressant av det som skedde typ i nästan genom hela serien var ju den här svarta alven som inte är en... Så finns ju inga svarta alv sådär, men en den mörkhyade alven
Han var det mest intressanta, men honom fick vi se minst utav. Och sen, jag hängde inte med alls alla gånger. Jag tyckte att det var så mycket konstigt gjort karaktärsmässigt. Det var, alla var så mesiga, det var, och hon var alltid arg och sur och bestämd. Och, nej, det var liksom... Men här, livet är fröjd. Och, nej, jag vet inte vad det var liksom. Jag var inte riktigt helt nöjd. Young Sheldon, det har väl gått ganska många, ett gäng säsonger av den. Jag har inte sett Young Sheldon. I wonder what she's doing here. Jag tänkte just eftersom jag slutade ju titta lite på Big Bang Theory när det helt plötsligt inte handlade om massa töntar utan det handlade om, eller inte töntar, massa nördar utan det handlade helt plötsligt om relationer. Och då tyckte jag att det var jättetråkigt. I am She's good. Crying. Ah, oh, precis. No. Doesn't that break the heart? I'd better help. I am so därför att du bryter bomb, Young Sheldon. I won't stand by when my people are suffering. Alfred, wait! Jag vet att de har börjat skrivit på säsong 16 till It's Always Sunny in Philadelphia i alla fall. Så den väntar jag inrikt med på att få se. Oh, what a scrape I'm in. Hey there. What's the matter? Something I can help with? Don't look! Don't look! I knew we'd start with you. Sorry for popping up out of nowhere and... Zappy! You came just in time. I'm saved. I lost something earlier and there was nobody around to help, so I got real stressed out. Oh, right. I skipped over the niceties. You can call me Yunaka. Hiya, papaya. Hiya, papaya. Papaya? Huh. I've never heard that one before. Anyway, what did you lose, Yunaka? It's a little round ring. Kind of shiny with a hole in the middle. Oh, and it talks for some reason. What? Come again? Yeah, I figured you wouldn't believe me. I believe you. It might be an emblem ring. Please, go on. What did it say? Well, if I remember right, it asked me to take it to the Divine Dragon. To me? Is that... Did you... are you saying you're the Divine Dragon? Yes, I am. I'm sorry I didn't mention it sooner. I'm the Divine Dragon. Yeah! And now that we're doing introductions, I'm Alfred, the Prince of Firinae. Holy broccoli! Why didn't you lead with that? I think I just had a heart attack. Nope, false alarm. Phew. I'm so sorry. I never meant to impact your health. Dessa japaner med tuttar alltså. How did you find the ring? I was walking along the border, minding my own business, when I heard a woman's voice. Help me. I'm right here. I'm by your foot. Huh. You're quite the performer. Anyway, I picked up the ring and she said, take me to the Divine Dragon. But at that point, I had no idea where the Divine Dragon was, so I told her I couldn't help. She knew the way, though. Told me to start heading for the capital of Firinae. Oh, that's good advice. The quickest way to get to Lithos is through the capital. But on the way, I was attacked by bandits and ran off full speed. And now the ring's gone. I must have dropped it somewhere. Woe is me. Sniffle, sniffle. But now that you're here, you're gonna help me find it. Right? Full speed. Right? After hearing her story, this definitely sounds like an emblem ring. Probably the okay. Ring of the Dawn Maiden. But that means someone took it from the shrine. Nej, för kruxet med just Big Bang Theory var ju just att det var ju den här fyra manliga nördar. För inte töntar, det är något helt annat. Nördar, det är vad de var. Nördar. Som saknade och hade typ social kompetensbrister och allt sånt där. Visste inte hur man skulle umgicks, kunde bara sitt... Inom sitt nörderi var de bekväma egentligen sådär. Och sen var det då självklart en snygg granne där som bara... Åh. Men sen helt plötsligt så bara har alla relationer. Och ska skaffa barn och flyttar ihop. Man bara... Nu serien liksom... Jag förstår att man vill utveckla serien. Men den tappade där enormt mycket. Det blev liksom för lite nörderi.
All right, Yunaka. We'll help you. Golly. Men så satt de ju typ också och spelade så här. Happy if you're the one who finds her. Let's start by retracing. Genom att typ button smash allting. Såg jag något avsnitt och jag bara, åh nej. No sign of the ring so far. Nu kommer hon bara, här är den! Yeah, everyone's combing the area. If it was lying around, we would have found it by now. You're sure you didn't lose it before the bandits attacked? I had it on me when I passed through that ghost town over there. Huh? What is it? It looks like the town's overrun with bandits. Uh-oh. What? How can you tell? I'll bet these are the same chumps who ambushed me earlier. Ah, jag slutade titta. Let's take a closer look. Det är ungefär som The Witcher 3 här nu. Eller, inte 3. The Witcher-serien. De byter ju ut huvudkaraktären där. Vilket betyder liksom från Henry Cavill som har varit en riktigt bra Geralt. Och så ska ju en Hemsworth-broder spela. Och man bara, nej. Aha, right there. You see it? Yeah, a burly guy with something glinting in his hand. That's gotta be our missing ring. What do you think, Divine One? Is it an emblem ring? He's too far. I really can't say. You must have great eyesight, Yunaka. Yeah, I have the killer's eyes. What was that? Killer eyes! I've got killer eyes! You know, they're great at seeing stuff. If you ever need something looked at real good, I'm your gal! Anyway, what's the plan now? We've got two problems that need solving. A stolen ring and a town full of bandits. The ring's our first priority. Jag kan droppa bort ibland, vet du. We'll only attract attention if we all charge in at once. I say we split up. You know, send ja, Marcus, precis. The ring. Nice and stealthy. Jag tror Marcus har det här problemet att han försvinner bort. Come on, Divine One. You're with me. Ja, typ, jag tror att han somnar. You're with me. Okie dokes. If we go through here, I bet we can sneak up on that guy with the ring. Slipping through a side passage. Smart thinking, Yunaka. Okay. Defeat Terunoda, smutsen Yunaka defeat, smutsen or Yunaka is defeated. Okej, okay, vi börjar bara swap places här då. Antar att man kan använda magi här för att tända upp en del av kartan vart efter. Han har en hammer. Hammer smashed face! Hälsar och hejdå. Han brukar vara det. När det inte är något spel som han tycker är kul och det pågår mycket snack i chatten, då kan han försvinna bort. Ja, ha det bra, filmmaggan. Jag ska ju spela klart den här striden då. De ska, är tanken att de ska smyga sig på till Terunoda. Det var ju så de tänkte att man skulle göra. För jag vann ju när Terunoda var död. Jag vet inte riktigt vad hon är för en karaktär. Thief covered. Så frågan är hur lätt det är för henne att stjäla. Okej. Okay. Och det här är mitt crew i övrigt då. Och då känns det ju som att vi flyttar. Så. Når inte den. Du når. Yxa mot yxa. Och svärd mot yxa, så... Och du rör dig snabbt. Ha det bra, filmmaggan! Vi ses imorgon och vi ses slutet på Disco Elysium. Men egentligen så är det väl bara poof. Fight! It's pitch black out here. Mm-hmm. How can we fight them if we can't even see them? Don't worry, Divine One. That's what I'm here for. Yay! Yunaka joined your group. My eyesight's so sharp, I can spot baddies even when it's dark or foggy. Till you get your hands on a torch at least. Then you'll see as well as I can.
In dark places, only the areas around allies' beacons and torches are visible. Proceed with caution, enemies may be lurking in the darkness. There he is! Let's take him by surprise. Good idea. Please, take me to the Divine Dragon. This looks pretty pricey. Mm-hmm. So net me a nice lump of gold. The boss doesn't need to know about it. Oh dear. You can't even hear me, can you? I hear her! That's the voice from before! That's definitely an emblem ring. Yunaka, will you help me get it back? Of course, you weirdo! That's why we're here! Right. Well, thank you. You know, now that I hear her, your impression was incredibly accurate. Stop! You're gonna make me blush! Defeat Terunoda. Det var ju det jag sa ju. Mm. Smutsen or Yunaka is defeated. It will be defeated. Status effect poison. Some classes like thieves use knives as inflict poison on foes they hit. Poison enemies take extra damage. Repeated knife attacks will increase the potency of the poison. Units remain poisoned until the end of the battle or until cured with an antitoxin or restore staff. Hand axe. Kan kasta den där hyndyxan. I'll do my best. Det blir, if said, det är ju break, så den kommer ju inte bli en counter där. Så det känns ju som att min magikille for the divine dragon. Jag trodde att han skulle kunna använda fire på det, men tydligen måste man kanske I'm ready. Light up surroundings. Okej, okay, det är så det funkar. This isn't so bad. Whatever you say. Nej, light. Så. Frågan är, det verkar, om det finns någon gubbe här nere, det finns det säkert. Jag vill ju ha hammaren som han har. Men ja, vi börjar med att bara slå. Attack. Nej, vi tar, ja, det spelar ingen roll. 100%, 100%, 100% och 100%. So where did you come from? Behind. I am the divine dragon. Åh, krit dessutom. Bye bye. Bye bye. But my treasure. Nej, jag skulle sagt my precious. Det var jätteroligt. We got the ring. Heal us, emblem of dawn. Yeah. I am Emblem Makaya. Makaya. I sense the future shifting. Now victory lies ahead. Ah, so it is the Ring of the Dawn Maiden. Yunaka, I entrust this ring to you. Me? But I Scott's got up. With you. All I ask is that in return, vi är på kapitel 6 bara. Bandits. Will you join with Emblem Makaya? Ganska många timmar kvar innan det här spelet är varvat. Okay. I won't let you down. Tyvärr.
Eller tyvärr ska vi inte säga, men det är ju... Yunaka, let me show you how to use staves. Okej. Emblem Akaya specializes in heal magic. With a sync skill cleric, a unit can use staves regardless of class. To engage weapon shine attacks and illuminates the area when used. The engage skill augments increases staff ranges and area effect. The engage attack great sacrifice fully restore the HP of all allies at the cost of reducing the... Oh. Så, alltså... Ja, nu spelar det ingen roll. Ska vi se här. Det var ju en där, vi ser inte den längre. Hur kommer du fram? Say the word. The word is the bird. So. For peace. Let me at him. Så där då. Looks like we got us some uninvited guests. 26 tror jag det är. Snuff the lights, you lot. You got it. Men nu... Det där var ju en fuling. Jag tror det var 26 kapitel. Så det är minst 20 strider kvar. Precis, och jag tror, och det är alltid så här i början man väljer att... Gör allting och försöker jag göra. Prata med alla för att se hur bra det här med bond och allt sånt där. Se sådana effekter liksom. To light the beacon, move to the next to select light. Uncover hidden enemies by illuminating darkened areas. Ja, precis. Bring fram dit. Vi engagerar. Emblem engage. Död. Fate has brought us here. Och vi hann ju inte klart med Disco Elysium som vi spelade innan. Och det är därför jag spelade i morgon. I live to fight again. Just för att bli klar med det. Whatever you need. Nej. Så ja. Det är en isländ... Ja, jag kollade upp hur mycket som var klart. Eller hur mycket som var kvar av Disco Elysium för att ha koll på att... Inför... Jag hade hoppats på den sista, så är det så just det. Där jag är nu... Då är det ungefär 90 minuter kvar. Stod det. Så jag räknar med att det är 90 minuter kvar. Nu vet vi om att det finns en snubbe där och en snubbe här. Åtta. Nio. Break, då betyder att det inte blir en counter. Det viktiga är, och det är två här nere. Jag skulle vilja ha en där. Men det går inte. Det är bara den som kan ställa sig där.
inte bra. Jag hade misstänkt att det var någonting där nere. Det här är bara dumt. I'm not even tired. Nej. Kanske inte Chain Guard Trade. Kan du inte heala dig själv? Okej. Okay. Det var det viktigaste då. Eftersom det är ingen magi här så känner jag att vi bara helt enkelt... blocka vägen, det är det vi gör där. Vi blockar vägen där. Så att det är 1% kvar i det spelet. Nu ska vi se här. De två borde ta hand om det. Så om jag rider upp hit. Lend me your strength. Jaha, okej. Okay. Det blev så jobbigt. Då vet jag. Steel Lance 75%, lite lågt. Iron Lance 85%. In break, träff. 85% är ju 100%. Gör du det? Jag kanske inte är kvar. Om jag är klar med den här fighten innan så låg jag ut då. 93% är ju 100%. I can still do more. Torch! Beautiful! Så. Så är jag. Sprit. Här var det sprit. Ja, vi... Jag tror inte yxan kan one-shotta Selina här. Jag vet inte hur man kan kolla upp den sån den kombon heller nu, ska vi se. Stod en och gömde sig i buskarna där. Yes! 65% var bra. Every little bit helps, yes. Och sen är det noll. Det är därför jag satte honom där. Och sen där, hon, där! Beautiful! I cannot afford to lose. Level 9 nu. Dragon Child.
Undrar när det är man kan läcka glöv. Den där var jag inte beredd på däremot. Då hade jag aldrig ställt mig där om jag visste att det fanns en magiker som skulle busa med mig, om man säger så. Fire. Så, bra. Pojken. The strength of the stewards. Hammer smashed face. Nu ska vi hand om dem här då, och då är frågan. Det är 74%. Oh, här uppe. Vi måste kunna... Oh, det gör vi inte. Vi kommer inte runt riktigt. Our foes are strong. Jag ska bara kolla. Staff. A staff imbued with healing magic recovers a great deal of an Alice HP. Mend. Och vi hade väl... Auto battle. Yeah, right. Jag tänkte bara om vi skulle få... Den kan attackera där, men jag ser ju... Jag kan inte se... Jag ser ju bara... Jag kan ju få detaljer där. Jag skulle vilja veta... Hur mycket damage potentiellt den kan göra, om man säger så. Det var lite svårare, va? Men nu gör vi så där. Items, och vi kör en vulnerable. Wait. Vi behöver ta hand om dem här. För det är det här som är knepigt, att hon kan skjuta mig där, den andra pilbågsbruden där bakom. Killen kanske där. Jag skulle vilja veta, nu vet jag hur mycket damage potentiellt den gör. A bow made of fire at long range. Physical attack 17. Physical attack. Vi gör så här inte. Där, attack. Då kollar vi. 64 är alldeles för dåligt. Iron bow 74. Vi prövar. Get moose. Attack 67. Om jag bombar däremot så får, kan jag få... Han har 50-50. I can still fight. Det glider vi dit med. Wait. Flyttar dig. Staff. Heal. Boom. I am saved. Yes, you are. You are saved. Så, här, det var visst en kvar här. För jag tänker, om jag missar och han slår på mig,
Då har jag 13 hälsa kvar. Då kan han göra 10 till damage på mig. Plus en pilbågsskytt. Den här är knepig. Jag tror vi kör... Vi kör en heal kort och gott. En heal. Vi safear på en heal. Jag tänker att det är ändå hard vi spelar på. Procenten måste vara emot oss någon gång. Det här är typisk dator skulle jag vilja säga. Om jag markerar den så syns det ju ut som att den borde ha räckvidd. Okej. Nu hamnar jag i ett sånt ställe där magiken kan ta mig. All right. Men det är inga brist. Vi får... I live to fight again. Magiken som precis gömmer sig här någonstans. Wait, vi chansar inte på att magiken ska kunna ha en chans där. Vi börjar här då, 74%. 74 är ju 100%. Hon är, jag älskar pilbågsskyttar i de här spelen. Kunna ha några starka framför och sen står pilbågs bara bakom och bara mörsar på. Fem. 95. Kaputt. Please protect us. No. Nu kollar vi här. Jag tror jag är lite passiv här fortfarande. Nu funderar jag på att aktivera hennes emblem. Det gör jag. Please grant me your strength. För magiker är lite luriga sådär. De är bra. Och sen kör vi warp dit. Kolla. 1 HP kvar. Ja, då skete det sig. Då tar vi bort den där. Magic mot min defense kille, det vet vi om. Det är en dålig kombination. Får vi se vad som händer här nu. Easy. I cannot afford to lose. Du var inte sugen på party nykter i alla fall. Kommer tjuv. Thank you.
Ja, vi får göra så helt enkelt. Du får springa dit. I'll manage. Wait. Så, då har vi lyst upp det här. Vi börjar närma oss ut. Okej, det verkar vara hyfsat safe då. Från ingenstans kom en liten tjurrackare här. För jag kan bara se. Physical attack, defense 4. Här lite stats. Okej, bara försökte se om man kan se någon sån här damage som de gör tillbaka här. Jag tänker jag skulle vilja veta hur mycket den där mystical potentiellt kan göra på mitt flygande kavalleri eller något sånt där liksom. Ingen mer med att vi springer dit. Wait, så får vi se vad som händer. Eftersom jag inte kan få fram den statsen. Poison där, det var jävla surt egentligen. Ja, 75. Vi prövar 75%. Yes. Nice. Laptopen till taket, fortsätta kika då. Ska vi se, vi har väl inte. Då glömde jag kolla, healer tror jag inte. Tror jag bara är för hälsa och inte. Poison om man säger så. I'm here, Divine One. Inga chanser där om man säger på den. Och du ska vi vandra dit. Håll. 50% av hälsan. Sleep now. Sleep now, critical. Det var ju lite kaxigt ändå. Sleep now. Eller hur? Sleep now. Då ska vi se. Här uppe känns ju hyfsat safe. Den som stod och gömde sig där har vi dödat. Och nu kommer vi närmare oss. Det känns som att ska vi två klara av det där själva. Du har full hälsa så därför rider vi fram. Och vi tar en javelin på dig. Och du tar. Oh. En thief med thunder. Yes, here. Me, right? Där.
Som sagt, försöka... Healing är ett bra sätt att få grinda på sig lite XP sådär. Bra, första lilla området avklarat. Vi får väl se här när det kommer fler folk hela vägen upp här. I can fight. Men nu tänkte jag... Merge. Nu ska vi se här, vad... Förstod jag här runt? Okej. Okay. Om jag använder den, då healar jag alla fast min karaktär går ner till 1 i hälsa. Okej, okay, då vet jag det. Då ska man ju vara... Sådär ja! Då ska man ju vara riktigt säker på att den här karaktären inte typ dör på något sätt liksom. Då var vi typ över hela spelplanen man healar också oavsett vart man var någonstans. Ja, nästan så. Okej, kom även en svärd. Då ska vi ju se... Vad är det för, varför är det upplyst det här för? Det var den jag ville få bort här. Det är dens område vi ser, men ja, okej. Okay. Hur, den ska vi döda. Jag vill inte rida fram egentligen. Rida fram, flyga fram. 85% break. Då blir det ingen counter. Bra. För konst. Du kan kalla Vill man bli kallad konstnär? Jag sätter honom där. Det är mer avoidance där. Så. Och självklart tar jag min P-box-skytt. Mens konst. That was a good session. Ja, det är också någonting som är galet med det här landet. Om man säger så här att... Det ska vara massa kvinnlig könskonst. Alltså typ i tunnelbanor och i offentliga utrymmen och det. Man bara, va? Varför? Det jag håller... Jag liksom, lika lite som att jag vill se ett kvinnligt könsorgan i tunnelbanan, lika lite vill jag se ett manligt könsorgan på tunnelbanan. Alltså... Jag vill inte se massa olika kön sådär, kors och tvärs. Ja, men det är ju någonting man får sanera de där snopparna. Jag tänker inte gå närmare här, ja, ni får... Pausa här bara. Oh, det var 13 damage annars. Sanera snopparna. I tunnelbanan. Ja. Det känns som att det inte borde vara någonting som gömmer sig här nere. Så det här är ganska safe. Okej. Okay. 97%.
so your tale ends. Frågan är om det står någon och gömmer sig där inne. Ställer dig runt hörnet. Väntar ett drag till här. Så. Track tunes. No, mother. I always knew. Vänta nu. Okej. Det här. Okej, nu ska vi se. Det här är en mekanik som finns. Dit har vi. This is not cheating. Alltså, jag säger väl så här då. Nu när jag är Brother of Goat. Att det varierar i kvalitet. Jag är ju ganska hyfsat bred tycker jag i min musiksmak överlag. Men ibland kan det även bli lite för mycket för mig med, om man säger så. Varför jag gjorde så här? Varför jag, om man säger så, använde en time crystal som jag inte hade tänkt göra var ju, hade det här varit att jag hade sett pillboxhutten och jag hade placerat min flygande på fel ställe då hade jag accepterat att Chloe i det här fallet dog, precis så som jag gjorde med förra gubben. Men tack för att den kom ur mörkret. Jag visste inte att det fanns någon här. Jag visste definitivt inte att det var en pillboxhutt. Det kunde ha varit vart som helst som fanns där. Så kände jag att det var lite unfair play av spelet. Och därigenom så backade jag tiden då. 85%. Det ska vara småfäll. Det ska göra ont. Som jag säger, det varierar i kvalitet. All flowers eventually wilt. Ja, det har de väl kanske rätt i. Nu ska vi ju smyga oss fram här då. Nu håller vi tummarna att vi inte någon dör här. Tretton damage. Skönt. Ingen mer här. Då är de här två kvar, en tjuv och Terunoda. Så frågan är...
Vi merchar. Emblem engage. Cool, ja, precis. Flytta till Österlen. Ha, men kan man bara göra 20 damage? Då ska vi se om vi flyttar dit. Då gör jag hellre 20 damage på, eller 26 damage på dig. Åh, oh, just det, han har en revive där också. Se, han har ju en revive symbol där. Då måste vi ju... Då hade vi nog kanske skulle tagit magiken egentligen. Jag får 12 damage på mig. Okej, nu börjar vi med här att springa upp och sätta dig där. I fight another day. Alltså som det, jag dödar honom, då blir det ingen counter. Så. I am as strong as ever. Aj då. Jag hoppas att 60% skulle vara tillräckligt där. Nu hoppas jag... That should help. Att... Jag skulle ju kunna gå in och heala där. Jag är orolig att hon dör då. Han klarar hela vägen där. Nu hoppas jag att ingen dör där. Yes! Ooh! Det var 15 gånger 2. Oh, det var satans. Hade båda träffat så hade han dött här. Oh shit. Oh. Jag vill inte bli av med Alfred. Here until the end. Break! Då blir det ingen counter. Det är 100% träffs. Så här ska jag inte ta någon damage. Så. Ja, skoja inte! Hade det blivit båda träffarna där? Då hade det varit... Jag tänkte inte på att han hade räckvidd in. Brovid bolag är spännande. Oh, skoja inte. Har man ju något att titta på lördag morgon i alla fall. Stolen ring.